Inte framför kameran. Ja! Tredje straffen är 1-0 till Marial. En straff för Marial. I matchen börjar alltså med 2-0 till Marial. Och sista målet gjordes utav Daniel Pereira. Allt finns.
Det är svårt att få det. Sen Och det var kvalmatchen mellan Lärje och Marieholm i slut, och den slutade då 2-0.